Hur kommer du igång med Scratch? Det är enkelt. Du går till scratch.mit.edu. Och har du ett konto så väljer du Sign in. Har du inte ett konto så går du till Join. Du väljer ett användarkonto, lösenord och skriver in landet. Och väljer födelsemånad och år. Och det här behöver ju förstås inte stämma helt överens för att ingen kommer ändå att kontrollera dem. Och till slut fyller vi e-postadressen. Och för att komma igång med programmeringen går vi till Create. Vad är då Scratch egentligen? Det är kanske enklast att tänka det så att Scratch i sin enklaste form är som en virtuell eller som en rörlig serietidning. Vi kan alltså lägga en bakgrund, vi kan sätta in figurer och figurerna kan få rörelse genom att vi plockar in olika block som anger på vilka sätt figurerna rör på sig. Då vi har valt en figur eller aktiverat den så ser vi att här är vårt programmeringsområde och det är just för figuren vi ser här. Och då vi drar in ett block så påverkar det just den här figuren. Och vi kan ju givetvis ha många figurer i en serie.